Mun mot mun-metoden börjar vi med. Han har inte skämtat med dig bara. Nej. Så hej Suzuki. Houston, we have no problem. Take me back to my boat on the river. I need to go down. I need to come down. Take me back to my boat. Lite soppatorsk eller något kanske. Tror du det är soppatorsk? Ja. Eller den alldeles alldeles nya snurran har inte stendött. Det får se. Vi kanske är otursförföljda när det gäller snurror. Ja, nu håller vi tummarna. The waters that flow past my boat on the river, so I don't cry out anymore. Oh, the river is wise, the river it touches my life like the waves on the sand. And all roads lead to Tranquility Base, where the frown on my face disappears. Take me down to my boat on the river, and I won't cry out anymore. Går det bra tycker du? Ja. Ja, är du nöjd? Ja. Bra.